Hej, jag heter Peter och jag är alkoholist. Så börjar man presentationen av sig själv när man sitter på ett A-möte. Men det är också faktiskt det jag är. Just nu är jag inte aktiv alkoholist, utan jag är nykter alkoholist. Och det här som ni lyssnar på nu, och som jag hoppas att ni vill lyssna på en timme framöver, är historien om mig själv berättad genom att jag får en del frågor om mitt liv. Och det jag hoppas på att det här ska kunna hjälpa någon annan. Jag hoppas verkligen det, för att det finns många av oss där ute som har den här beroendesjukdomen som inte har fått den hjälpen än. Jag har fått den och jag blev hjälpt av den. Och jag hoppas att jag på något sätt ska kunna locka er till det jag har idag och som är ett liv med mening faktiskt. Jag ser er där ute, jag möter er på många sätt och vis. Och jag önskar att ni får komma till en varmare plats. Och från det till någonting annat så måste jag tacka Nariman, min kompis från jobbet som har pockat på den här möjligheten som den här tekniken faktiskt innebär. Och faktiskt sitter här i mitt vardagsrum där jag bor, i min soffa, och gör det här med mig. Vilket måste vara ganska klurigt, för jag är en rätt klurig person. Lyssna vidare. Då sätter vi igång, Peter. Ja, det gör vi. Jag kommer bara skjuta frågorna på dig, får vi se vad du tycker. Ja, men det är jag inte ovan vid. Så är livet, alltså arbetslivet framför allt. Där är det mycket frågor. Sen är att själva livet också är en stor enda fråga. Det är något annat. Men kör du. Om du skulle beskriva alkoholism med ett ord, hur skulle du säga då? Ångest. Vad innebär det att vara alkoholist? Det innebär att ditt liv är fullständigt ohanterligt och egentligen bara kretsar kring att dämpa det här ordet som jag nyss nämnde. Det är den här ångesten. Det är ett ständigt jagande i en destruktiv cirkel. Om man vill hårdra det och vara tuff, så kan man säga att det är ett långsamt självmord. Det är vad det handlar om. Hur kommer det sig att du vill göra den här podden? Ja, alltså förmodligen så har jag ett slags drag av att jag gillar nog helt enkelt att prata om det här som ligger mig varmt om hjärtat. Jag tycker att det är viktigt, för vi pratar ingenting om det vi pratar inte om det bland arbetskamrater, vi pratar inte om det gärna bland vänner. Vi pratar inte ens om det i våra familjer, men jag vill att vi ska börja göra det. Jag tycker att det är oerhört viktigt, eftersom det här är en folksjukdom i det här landet. Så min tanke och min önskan är att hjälpa dem som eller åtminstone vara ett slags frö för att en katalysator för att andra ska kunna söka sig till någon form av självhjälp och komma ur det här helvetet som faktiskt ett missbruk är. Jag vill också belysa de här människorna som lever i takt och otakt runt missbruken, för deras liv är också ett fullständigt helvete. Och det är ingen som för deras röster överhuvudtaget. Och jag skadar en del människor, och jag hoppas att vi ska kunna komma i kontakt med de människorna också i den här podden. Den ska inte bara handla om mig, absolut inte. Men visst, grunden för att vi sitter här är ju att jag gillar att sticka ut hakan. Jag gillar att prata om det här, och det är väl ett slags bekräftelsebehov jag har som är en del i beroendesjukdomen. Finns någon koppling mellan din barndom och att du blev alkoholist till slut? Det här är en klurig fråga, och jag har ändrat uppfattning kring min egen syn på det här. Alltså, ju länge jag varit spritfri. I början skulle jag nog ha sagt att det finns ingenting i min barndom som skulle kunna ge en hint om att jag skulle bli alkoholist. Ingenting i min uppväxt som gav mig någon traumatisk upplevelse eller något svart hål som jag senare behövde fylla. Men idag kan jag nog se att det var nog inte en helt perfekt barndom eller uppväxt jag hade. Framförallt så var jag ett väldigt känsligt barn, och jag tror att ju känsligare man är, ju lättare är det att trilla dit. Sen var alkohol alltid en väldigt, väldigt naturlig del i min familj. Och då menar jag inte bara min närfamilj, utan även i storfamilj. Alkoholen fanns där, och jag såg vad den kunde göra med människor. Och jag föraktade egentligen vilken slags människor de blev. Ändå trillade jag dit och blev kanske den största alkoholisten
av dem alla. Så visst fasiken har det med min barndom och ungdom att göra. Det tycker jag idag. Varför tror du att du blev alkoholist? Därför att jag är känsligare än genomsnittet. Jag hade svårt att hantera mina känslor. Jag ville helst fly dem. Samtidigt märkte jag ganska snabbt att med alkohol i mig så blev jag en rätt häftig snubbe. En snubbe som jag inte riktigt var, men som jag kunde bli genom att använda den här genvägen som alkohol faktiskt är. Och man ska inte sticka under stol med att jag hade kul med alkohol faktiskt i ganska många år. Men sen kom slagsidan och konsekvenserna ganska raskt och ganska snabbt blev alkohol mig faktiskt övermäktig. Det var inte jag som drack alkoholen, det var alkoholen som fångade mig. När började du dricka? Ganska sent i livet. Full var jag nog inte faktiskt förrän jag var på väg att fylla 18. Det var en valborg, kommer jag ihåg. Jag var 17 år och skulle fylla 18 i augusti. Och jag hade fått en flaska vin av min pappa. Atlantis heter den. Sött vin, 13%. Och jag petade i mig den där på en kvart, 20 minuter. Och den värld jag klev in i då, det, jag ville aldrig lämna den. Det var en drömvärld för mig. Jag köpte liksom alkoholens romantik direkt. Alltså jag ville aldrig kliva ut därifrån. Så att jag försökte ganska på tidig stad underhålla den här världen och vara där så mycket jag bara kunde faktiskt. Vad var det som du fick av alkoholen? Ett lugn framförallt. Jag blev en annan. Jag blev inte rädd. Känslorna som kunde vara jobbiga kände jag inte av. Utan jag fick ett mod och hade ett romantiskt skimmer på vardagen. Det var ett sätt att närma sig brudar, tjejer. Och självklart liksom. Det är en slags rockstjärneliv, inte vet jag, men på mitt sätt. Hur många år drack du? Ja det blir ju ett antal år. Om jag började när jag var knappt 18, men slutade när jag var 36. Så ja, jag är inte så himla bra på matematik, men det så himla många år är det faktiskt inte. Alltså det är nog mindre än hälften av mitt liv i alla fall. Ja. Och det är väl någonting jag kan vara glad över idag. Och hur skulle du beskriva ditt liv idag som nykter alkoholist? Nu är det ju så här att jag har ju lite problem med det här när du säger nykter. Alltså, jag skulle nog mer kategorisera mig som spritfri. Jag jobbar på att bli nyktrare. Alltså för helt nykter blir nog en sån som jag riktigt aldrig, utan mitt problem när jag drack var Peter, och det var en ganska onyktig person även utan alkohol. Alltså en Peter som hade svårt att hitta sin plats i tillvaron, eller vad tillvaron än skulle gå ut på, eller vad framtiden skulle ha med sig, och vem jag var i allt det där visste jag inte. Så att det råder fortfarande en slags förvirring i min skalle, och det där jag menar, att jag är fortfarande lite onykter i skallen, men jag är jävligt spritfri, det kan jag skriva under på. Och det har varit i 12 år. Men särskilt nykter är jag nog inte riktigt. Alltså, och det blir jag nog aldrig. Men jag har ingen gift i blodet. Alltså. Vi kan väl säga så istället. Men nykter är jag nog inte direkt. Det tror jag flera kan skriva under på faktiskt. Tror du att du någonsin kommer bli nykter? Nej, men där i ligger vi själva utmaningen med livet. Att vara lite fumlig och förvirrad, tror jag. Det, skulle man ha allting glasklart för sig, tror jag det skulle vara jävligt tråkigt att leva faktiskt. Då skulle man till slut ligga kvar i sängen och inte orka kliva upp. Nej, jag föredrar nog faktiskt att vara lite fumlande inför livet. Jag tycker det finns en viss charm i det. Och jag kan hantera det idag. Jag kunde inte hantera det när jag drack. Nu kan jag hantera det, men det blir fortfarande lite knepigt att vara Peter ibland. Så jag hoppas att jag kan säga att jag är helnykter en gång, men ja, vägen dit är lång. Om man tänker tillbaka på när du drack fortfarande alkohol. Mm. I vilka sammanhang var det som du drack alkohol? Alla möjliga. Man kan ju säga att helst gjorde jag det själv. Ganska tidigt så förstod jag att de första som började agera, det var ju mina kompisar som först tyckte att det var jävla festlig snubbe, Peter. För han bangade aldrig för att dricka, han ställde upp alltid. Så att, det gick ju inte alltid i takt med alla mina kompisar samtidigt. Men var det någon som var sugen på fest så hörde man ju av sig till mig, för jag var alltid redo. Och jag drack lika bra som alla andra, verkligen.
Mitt problem var att jag kunde inte sluta som alla andra. Så att jag drack nog i alla sammanhang. Alltså det var ingen speciell anledning, men jag återkommer ändå till det faktum att helst så gjorde jag det faktiskt själv. För att jag mådde så bra där inne med mig själv och alkohol. Jag tyckte att jag fick en mycket mer fungerande bild av tillvaron och hur livet skulle se ut. Och en slags filosofi där inne som jag... Jag fick någon slags kontakt med mig själv med hjälp av alkohol. Och på så sätt får man säga att det fungerade ett tag faktiskt. Det var ganska mysigt där. Men till slut förlorar man ju faktiskt kontrollen över... Eller man förlorar balansen mellan alkohol och vad som är nyttigt för en. Så att jag fick konsekvenser inom ett par år så hade jag svårt att hantera mig själv med alkohol. Och det de första som märkte det var mina kompisar faktiskt som på tidig stadium... Nog varnade mig faktiskt. Inte kanske rakt ut, men på olika sätt så lät de mig förstå att jag var lite farligt ute. När du insåg att det kanske är farligt, varför fortsätter du att dricka ändå? Jag insåg nog att jag var rätt illa ute. Jag gjorde faktiskt redan, jag var 20 någonting där jag försökte göra någonting åt det. Jag sökte jobb i Småland faktiskt. För att fullständigt liksom kasta om mitt liv och göra någonting helt annat, komma från miljön jag var i, men framförallt från mig själv, förstår jag nu liksom. Och det var ju ganska död, för att hur hade jag trivts i en liten håla i Småland egentligen? Jag tror det hade blivit, jag hade nog druckit ännu mer där nere, men i vilket fall som helst kom jag aldrig iväg. Men det kom en annan väg gående mot mig, och det var ju ett äktenskap och barn. Så att jag tänkte att det kan nog funka att fly in i det där istället och bli lite vuxen och ta ansvar. Men alkoholen följde med mig, tyvärr. Om du tänker tillbaka, kände du att det fanns någon mening med livet när du drack? Ja, alltså för mig, när jag kom i kontakt med alkohol så tyckte jag att det var meningen. Alltså, det var ju meningen med livet, att ha kul och springa omkring och yla på gamla stans gator och leta tjejer. Det var ju äntligen förstod jag meningen med livet. Men det var ju den soliga sidan av mitt förhållande till alkohol, och det varade ju faktiskt bara några år. Alltså, sen kom jag in på skuggsidan och där blev alkohol faktiskt som en slags självmedicinering för mitt dåliga mående istället. Den blev en självmedicinering i ett äktenskap som jag tyckte var svårt. Det blev en självmedicinering mot en panikångest som jag utvecklade i lumpen. Alltså det, ja, väldigt mycket självmedicinering. Från att ha varit en kul grej som spetsade till livet så blev det ett naturligt inslag för att kunna hantera ett liv som rymde allt, familj, relationer, jobb. Alltså det var den enda lösningen jag såg, det var att man kunde dricka. Funkade det? Nej, inget vidare faktiskt. Alltså, jag kan nog säga att redan vid den här tiden, knappt 23 plus moms var jag väl, att det var inte speciellt kul med alkohol längre. Jag var tvungen att dricka bara för att dämpa smärtan i mitt inre. Alltså, och det var snarare så att jag var tvungen att se till att dricka. För de flesta var efter mig redan då. Alltså, jag hade en fru som inte tolererade det här. Jag hade en mamma som hade svårt att tolerera det här. Alltså varningsklockorna ringde överallt. Alltså, och det var redan nu så blev jag den här alkoholisten som blev ganska finurlig på att dölja hur mycket jag drack faktiskt. Ja, det är ett stressigt liv. Det här äktenskapet du hade, hur många år höll du på? Var du alkoholist eller drack du hela tiden? Ja, jag drack hela tiden. Jag vet inte om jag var en fullfjädrad alkoholist redan vid äktenskapets ingång. Alltså, jag hade definitivt feta alkoholproblem. Inte varit det bättre av att det dracks mycket i den familj som hon, min fru då, kommer från. Det fanns en väldigt gedigen hembränningsapparat där bland annat som jag tyckte hjälpte till. Och det dracks väldigt mycket, alltså, både här och där. Men min fru drack ingenting. Och det kan ju vem som helst räkna ut. Det behöver man inte vara någon rymdforskare för att fatta att det blev ju en sak som vi kom på kant om oss om. Alltså, det var något naturligt inslag varje dag. Att alkoholen var, det var något som vi pratade om varje dag. Och det blev ju en sak jag kom i underläge kring. Alltså, hon var ju alltid i överläge. För jag var en som dricker och som då gör crazy stuff. Och liksom går med böjt huvud dagen efter man har druckit. Och präglas av ångest. Jag är ingen särskilt stark person. Så att det här blev ju ett slags rollspelare i äktenskapet. Därför blev det aldrig särskilt lyckligt heller. Ja,
Nej, jag var inte alkoholist, men jag hade, vägen var liksom uppstakad mot att det skulle bli så. Jag väntade egentligen bara genom hela äktenskapet att få vara i fred och få dricka för mig själv. Och så blev det ju faktiskt. Det tog lite tid bara. Och en feg utväg var det ju. Så vilken dryck saknar du mest nu när du är nykter? Ingen. Alltså, det finns ju de som frågar mig ibland. Peter, blir du aldrig sugen på en öl? Och då kan jag ärligt säga så här att nej, det blir jag faktiskt inte. För att för mig var det aldrig en öl. Jag har aldrig någonsin i mitt liv druckit en öl. Det vore helt bortkastat för det jag var i. Alltså, en öl, det är helt värdelöst. Alltså, det var ju, tog jag en så blev det två, och det blev tre, och det blev fyra, och det blev fem, och det blev sex. Det blev tills jag gick rakt in i dimman. Alltså, en öl har jag aldrig druckit. Dryckerna tyckte jag inte speciellt mycket om heller, de som innehöll alkohol. Alltså, visst, jag skummade pilsner på en utservering, hade väl sin charm, så här, men de blev ju följda av fler. Alltså, nej, alkohol som dryck, den har jag ett bra förhållande till idag. Och den är precis som det var då. Det är inte särskilt gott. Idag så går jag undan från några andra orsaker. Men jag skulle inte tycka att det var gott idag heller. Jag dricker till exempel inte alkoholfritt. För mig är helt idiotiskt. Vad skulle kunna få dig att börja dricka igen? Ja du, det vet jag ju inte. Samtidigt så vet jag nog det. Samtidigt så är det en sak som jag behandlar med respekt. För att... att vara spritfri och förhållandevis nykter och klar i skallen, det är en färskvara. Alltså, jag är det från dag till dag och jag lever mycket dag till dag. Alltså, vi har ett ordspråk inom det som jag tillhör då, anonyma alkoholister. En dag i taget, och det klarar vi. Vi klarar att leva en dag i taget utan alkohol. Och jag går och lägger mig nykter ikväll, och jag har inte druckit idag, kan jag nog konstatera när jag går och lägger mig. Men hur det blir imorgon vet jag inte mycket om faktiskt. Alltså, faran finns där hela tiden. Jag har ju kvar sjukdomen i mig, och skulle det hända någonting som får tillvaron att gunga till, så går jag inte säker. Alltså. Det är den respekt jag måste ha om det här. Hur många år har du varit nykter? Ja, jag tog ju 12-årsmedaljen den 27 mars nu i år. Så jag har alltså då inte druckit sedan den 27 mars 2006. Samma dag som jag gav upp. Jag gav upp faktiskt och gick till AA den kvällen. Med min brorsa på min vänstra sida och min dotter i min högra hand, så klev jag in i en AA-lokal i Jakobsberg, Maria kyrka. Och jag förstod ju de människor som satt där inne och väntade på mig. För det kändes som att de gjorde det. Det kändes som att de bara väntade på att jag skulle komma in där. Och det gjorde jag, och de tog hand om mig direkt och jag blev en av dem. Och äntligen så hittade jag personer som var som jag. Alltså, knepiga personer, men som ändå föreslog en plan till lösning. En plan till självhjälp. Och jag har aldrig druckit sen dess faktiskt. Så är det. Och det kan göra mig glad och det kan göra mig stolt. Men särskilt duktigt är det inte. Utan det var ett val jag var tvungen att göra. Leva eller inte leva. Hur viktigt var det att det var din bror och din dotter som kom med dig? Det var oerhört viktigt på flera sätt. Dels var det de människorna som stod mig absolut närmast. Det var de människorna jag levde tätast in på. Det var också de två människor jag hade svikit mest vid det här laget. Så att det var oerhört viktigt att det var just de två. Det var inte lätt kan jag säga. Men de sa en del tuffa saker både till mig och om mig på det där mötet. Men det var jävligt nyttigt för mig att höra. Och man kan ju bara konstatera idag att det gick ju bra. Hade du klarat av att gå dit utan dem? Ja, jag tror faktiskt det. Alltså, just det datumet där, den dagen. Det hände någonting i min skalle då faktiskt som gjorde att jag förstod att jag måste få till en förändring i mitt liv. Jag kunde inte leva det här livet längre. Jag orkade helt enkelt inte längre. Så jag hade nog gått dit själv. Men att de faktiskt var mitt stöd och följde med mig dit, det kommer jag alltid hålla dem högt för. Och det var väldigt modigt gjort av dem. Modigare gjort av dem än av mig. För jag var tvungen att gå dit. Det var inte dem. För att förstå lite bättre om den tiden då du drack. Mm. Hur var du när du var berusad? Både under och kanske dagen efter också? Ja, alltså, det finns ju kanske det finns ju olika bilder av hur alkoholisten ser ut. Det finns en del bilder av att det är en otrevlig typ. En elak jäkel som springer omkring och ylar på centrum. Eller sitter på en parkbänk. Jag skulle ha slå hål på den myten. För den är... Alkoholistens liv, det är oerhört individuellt anpassat. Jag hade min parkbänk i min soffa i min lägenhet. Så såg det ut för mig.
Och jag drack tills jag blev medvetslös. Jag gjorde inte särskilt mycket med mitt alkoholintag. Jag kom aldrig iväg på någon tillställning eller på någon pub eller restaurang. Utan jag ville ju hem och dricka. Och jag ville dricka i min parkbänk, i min soffa. Och jag ville bli medvetslös. Och jag lyckades alltid. Dagen efter så visste jag inte... Ja, man vaknar ju i en svettig ångest dimma och man mår allt annat är bra. Och det är egentligen det enda som kan få en att gå upp. Det är vetskapen om att man har en del alkohol kvar att peta i sig för att överhuvudtaget kunna möta nästa dag. Ungefär så såg det ut. Bara det helst var det inga problem. Det var bara att kliva rakt upp och kliva rakt ut i köket och hälla i sig eventuella kvarglömda grejer. Men man var ju noga med att man fick göra det över diskvasken för att de första klunkarna man tog, de kom ju upp faktiskt. Men man tvingade i sig där ändå för att annars skulle man inte kunna fejsa livet ändå. Lite knepigare var det om det var arbetsdag. Men de klarade det faktiskt av någon anledning. Inte så bra alltid kanske. Och jag luktade säkert fylla och sådär. Men det som drev mig ändå att gå till jobbet var att jag älskade mitt jobb. Och det var väl ungefär min sista stolthet. Om det var ruiner och kaos i mitt privatliv så stod jag ändå jobbet för någon slags kontinuitet och ordning. Och jag var förbannat jävla duktig i mitt jobb faktiskt. Men jag visste att jag kunde dricka när jobbdagen var slut. Så att det var så jag hanterade de här dagarna. Men hur fan det egentligen gick till om jag tittar på det idag. Jag fattar inte att jag orkade det faktiskt. Vad skulle du säga är det värsta du gjort mot någon när du varit full? Ja, det måste ju vara någonting som jag har... Som jag utsatt min dotter för. Alltså, hon var ju faktiskt 15 år när jag slutade dricka. Vilket innebär, det kan vem som helst räkna ut, att hon har sett mig full och påverkad otaliga gånger. Men jag kan väl ta en sån här en föga hedrande sak som att jag somnade på ett födelsedagskalas jag själv hade ställt till för henne. Ungefär när övriga födelsedagsfirare kom, då är det dags för Peter att gå och lägga sig. Och klockan är 2-3 på eftermiddagen. Det är väl ingenting någon fjärde jag sätter i hatten. Du kan ju tänka hur det känns för ett barn som är kanske 13-14. Ja, det jag gjort mot min dotter, det är någonting jag får leva med. Men det är inte lätt, det kan jag säga. Vad är det värsta som du gjort mot dig själv då? Ja, den frågan öppnar ju för en del... eftertanke, men om du ska ha ett spontant svar så kan man väl säga att jag hindrade mig själv att leva faktiskt. Ja, jag tonade ner Peter till en skugga av ingenting istället för att försöka gå ut och ta en plats i livet och må bra där. Jag kastade bort en helvete massa år helt enkelt. Så det är ett enkelt svar på den frågan. Vad är det farligaste du gjort när du varit full? Ja, alltså... Jag sa att alkohol är ett långsamt självmord. Och det är nog vetenskapligt bevisat. Och det behöver man inte heller vara så smart för att räkna ut. Vi vet alla att det är skadligt för kroppen. Sen gör det ju en del saker med knoppen också. Och jag gjorde en del väldigt märkliga grejer. Alltså, jag har vaknat upp i snödriver. Jag har vaknat upp på parkbänkar som inte var med soffa utan ute. Jag har vaknat upp i sängar där jag inte känt igen tapeterna eller människan bredvid mig. Jag har blivit rånad, jag har blivit nedslagen, jag har vaknat blodig. Jag har även fått delirium, gjort saker som jag inte haft en aning om. Ja, allt det här förstår ni, det är ju... Och dessutom få ångest på det, hur jag mådde ibland, det var inte skönt där inne, alltså, det kan jag säga. Finns det någonting som ditt beroende har förstört för all framtid? Ja, jag tror att en hel del vänskapsband är liksom körda. Men det är ingenting som jag kan sitta här och vara ledsen för egentligen. För jag har fått så mycket nya vänner genom åren. Och de riktiga vännerna faktiskt, de har jag kvar. Och de stod vid min sida då. Men en del vänner har jag förlorat. Sen är en del relationer, och det kan jag tänka sig exfru här då. Ja, det finns en del saker som jag inte kan göra så mycket åt. Det finns en del människor jag kanske skulle vilja träffa och faktiskt be om förlåtelse. De flesta människorna faktiskt, om jag hade en lista på dem jag skulle vilja be om förlåt, så har jag faktiskt bockat av de mesta, men det är några kvar där. Alltså. Men nu har det gått så pass lång tid så jag vet inte om de skulle vara intresserade av det faktiskt. De bryr sig väl inte om hur det har gått för mig idag liksom, eller vad jag gör. Så att vi kan låta det bara passé. Men de riktigt viktiga människorna har jag faktiskt... bett om förlåtelse då. Och de har godtagit den. Inte alldeles enkelt alla gånger, men ja, men det, så ligger det nog till faktiskt.
Hur gick du tillväga för att be om ursäkt? Alltså, till att börja med så är det ganska enkelt. Man behöver inte göra så himla mycket. Man behöver bara visa att man faktiskt finns där och håller vad man lovar. Och helt plötsligt blir en person att lita på från att ha varit en som är fullständigt opolitlig. I alla angelägenheter så blev jag ganska snabbt en person faktiskt som alltid fanns där när någon behövde mig eller min hjälp. Jag visar det här på att jag faktiskt var jävligt envis i min nyvunna spritfrihet. Att jag, lika envis som jag slutade dricka, alltså att inte sluta dricka, lika envis var jag faktiskt i det att inte börja dricka. Och jag tror att det där såg man på mig. Jag var jävligt driven i att gå på mina A-möten. Det var viktigt för mig. Om vi tänker så här, det är väldigt intressant det du sa om att du var driven att gå på AA. Mm. Vad var det som drev dig? Nej, men det var ganska enkelt för att för det första när du blir nykter, eller om sprit för då, som jag brukar säga. Du får ju en jävla massa tid alltså. Och det tyckte jag var oerhört komplicerat i början. Att jag fick en otrolig massa tid över. Från att liksom ha sovit bort min tid eller varit avsvimmad eller avdankad, så fick jag ju massa liksom, TV var ju på i min skalle hela tiden och jag levde i direktsändning och tjänster var ju fortfarande och människor ville inte träffa mig hela tiden bara för att jag blev nykter, så att jag var ju tvungen att sysselsätta mig med någonting. Och vad var bäst att göra då? Jo, det var ju faktiskt att gå på A-möten, för att där jag träffade jag nya vänner och de kunde berätta för mig varför jag mådde som jag mådde. Och jag behövde verkligen det de första åren. Jag gick till de här A-mötena alltid. Alltså jag ruckade inte på det. Jag var som en tidsinställd klocka som bara gick dit. Benen drog mig till Jakobsberg Kallell måndag, torsdag hela tiden. Och det gjorde jag i många, många år. Och det är jag glad för att jag gjorde det då. För det gav mig en god grund. För att det gav mig en stabil grund att stå på för att kunna hantera min nykterhet. Och det hjälper mig fortfarande idag, för att jag har svårt för saker i livet. Jag är fortfarande lite konstig. Vad skulle hända om du idag gav efter och tog en liten drink? Ja, det skulle inte stanna vid en liten drink. För att jag har ju tänkt på det där många gånger. Alltså, vad skulle hända om man började dricka igen? Alltså, vad skulle hända just den kvällen? Alltså, jag kommer ju inte liksom gå ut och smyga och ta ett par, två, tre starkare om pizza på kvarterskrogen. Det är ju så jävla löjligt. Så jag skulle göra det liksom. Det skulle bli the big one redan första gången. Alltså, det skulle bli... Ja, det är ungefär som att skulle jag vara på en Finlandsbåt och göra det där, så tror jag att det skulle nog sluta med att jag gick upp på kommandobryggan och knuffade undan kaptenen och körde upp båten på ett skär. Liksom. Det skulle bli, om jag skulle börja dricka igen, alltså, om det skulle hända, då skulle det bli någonting som skulle låta tala om. Så ser den galna bilden ut ungefär. Och det vågar jag inte faktiskt. För jag vet inte vad jag skulle sätta igång då, eller när det skulle ta slut. Alltså, jag vet ju av erfarenhet att tar man ett återfall så kan det bli väldigt, väldigt långt. Det kan bli resten av livet. Och det livet kan bli väldigt kort. Hur påverkades din hälsa av att du drack, tror du? Ja, väldigt, väldigt bra. Alltså, jag tror att under första året jag slutade dricka så bara rasade i vikt. Alltså, det är väldigt mycket kalorier i alkohol, så att så fort jag slutade med alkohol så jag var ju rätt svullen och plufsig av alkohol. Så att jag tappade någon 10-15 kilo bara genom att lägga ner det. Och levern gick jag och testade, den återhämtade sig väldigt snabbt. Jag blev nog ganska fräsch, alltså rent organmässigt och fysiskt så. Men själen tar ju lite längre tid att reparera, alltså det håller jag på med fortfarande. Jag är nyfiken på omgivningen. Även om du dricker ensam så påverkar du människor i omgivningen. Vad sa folk i din omgivning när du drack? Och hur reagerade du på det de sa? Alltså, jag erkände alltid. När jag blev påkommen eller det konstaterades vad jag hade sett till mig, kanske på någon middag eller sådär, så erkände jag alltid att det var fruktansvärt det jag gjorde och det jag höll på med. Men det är enkelt att göra det. Sen att kunna ändra på sig liksom och lova det man faktiskt sa samtidigt och att försöka att det skulle upprepas igen, det höll jag ju aldrig. Alltså, och det var ju framförallt min närmsta familj, men också arbetskamrater som sa, Peter, att det här funkar inte längre. Vi börjar verkligen tröttna på dig. Vi vill inte se dig hålla på med det här. För att du är ju på väg
bort om du inte redan är borta. Och det, jag förstod det och jag höll med om det, men jag kunde inte göra någonting åt det. Alltså nästa dag så var jag på väg bort in i den där dimman igen, för att jag visste ingenting annat. Alltså jag tyckte att de var oerhört märkliga personer på det sättet att de ville ta bort liksom det enda jag hade som mitt liv kretsade kring, som jag krampaktigt höll mig kring. Det var som att sitta, det var som att ligga ute på Östersjön och det stormar och det går höga vågor och det svinkallt i vattnet. Jag har en livboj som jag klamrar mig fast vid, och den ville de ta bort. Alltså. Jag förstod inte hur de kunde vara så grymma. Tänkte du någonsin på hur du påverkade människor i din omgivning? Ja, det är klart att det fanns. Men det överskuggade inte drivkraften i att gå in i dimman igen. Jag tänkte på det väldigt ofta och jag skämdes så ofta. Så. Men ändå, det tog jag aldrig överhanden i det jag var tvungen att göra. Och jag var tvungen att dricka. Det fanns ingenting som var viktigare än det. Och jag vet, jag kan ärligt talat idag inte riktigt förstå hur jag tänkte. Om jag tänkte mig något efter. Före hade jag någon rätt klar bild av. Men jag hade ingen, idag kan jag inte säga hur jag tänkte då. Om jag trodde att jag kunde fortsätta med det här resten av livet. Eller om det fanns någonting efter det som. Eller om det var tvungen att hända någonting för att jag skulle kunna sluta. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte där. För att man ska komma ihåg en sak, och det är att man är jävligt sjuk i det där. Alltså, man tänker inte klart. Min hjärna var, det var inte mycket att ha vid den här tiden. För att det var som en alkoholindränkt svamp som låg där inne bakom pannbenet. Jag var jävligt groggy alltså. Kan du förklara lite mer hur ditt beteende påverkade människorna i din omgivning? Ja, det var ju, framförallt är det otroliga många svek. Alltså, och det fanns säkert en rädsla hos min omgivning om en för tidig död för Peter. Det tror jag. Att alla kunde se att han mådde jävligt, jävligt dåligt. Det var nog uppenbart för alla. Jag tror att oron hos mina närstående, att jag fick dem känna den oron, det var nog det värsta jag gjorde mot dem faktiskt. Att de inte ens kunde lita på att jag levde imorgon eller nästa vecka. Det finns otroligt mycket svek där, och såklart finns det väldigt mycket skam i det. Även om jag inte brukar falla ner i den numera så ofta, så visst finns den där. Men samtidigt, mitt liv sen jag blev nykter har mitt bevis mot dem som står mig nära är att jag klarar det här. Liksom. Och att jag är här för dem. Jag tror att de tycker att jag är en bra mycket klokare och värdigare person idag än vad jag var för, låt oss säga, 13 år sedan. Jag tror inte att de önskar den personen tillbaka för allt i världen faktiskt. Inför den här intervjun så pratade jag med din dotter också, Carolina. Jag vet. Och hon sa att den du är idag är hon väldigt stolt över. Ja, jag är väldigt glad för det, för att den man jag var då, eller den pappa jag var då, det var nog inte särskilt mycket som att vara stolt över. Jag försökte nog vara en så bra pappa jag bara kunde, och jag var nog en rätt snäll person, men samtidigt så fanns det ju inga linjer i den vardag jag vistades i. Liksom. Det var väldigt säkert väldigt höga toppar, men också jävligt djupa dalar. Alltså. Det tror jag också hon skulle skriva under på. Men jag är väldigt, väldigt glad när jag får höra det. För jag vet ju faktiskt inte vad ni pratar om. Men att hon är stolt över sin pappa idag, det vet jag nog om. När du kom ut och började berätta för folk att du var alkoholist, hur reagerade de då? Alltså jag tror inte att det var någon nyhet för en del. Det förstod de nog att det var så. Alltså, sen att ingen hade satt ordet på det, eller tagit tag i det. Det är inte så lätt att göra. Sen finns det nog en del som inte kunde se det överhuvudtaget. Alltså, de kanske såg en snubbe som drack för mycket emellanåt. Men att de såg aldrig in i mitt innersta där det verkligen var så svartast. Den bilden hade de inte. Sen fanns det de som levde mer med mig och förstod hur jäkla illa det var. Och hur glada de faktiskt blev när jag förändrade mig. Och vilket tack jag skyldig dem fortfarande. Och det är jag väldigt noga med att stryka under så fort jag får chansen. För mig, jag ljög när jag drack om hur mycket jag drack. För mig är det fullkomligt normalt. För mig var den enda framkomliga vägen att faktiskt säga, jag är alkoholist men nu har jag slutat och nu försöker jag göra någonting bra av det här. Alltså,
Ni får gärna hjälpa mig om ni kan. Alltså, ja, jag var väldigt snabb med att gå ut och säga att jag har slutat supa faktiskt. Och det var bara för egen del. Det finns en slags livförsäkring där också. För att jag förstår att om jag är öppen med det här så är det jävligt svårt för mig att komma och lukta bakfylla imorgon. Då skulle alla veta att det är något fel. Ser du alkoholism som en sjukdom? Ja, det gör jag. Jag hade svårt för det där när de pratade om det där på A i början. Att det var en sjukdom och att det faktum också att det var ärftlig. Jag fattar inte riktigt vad de snackade om där. Alltså jag tyckte det där var knepigt. Liksom. Alltså, men idag så är jag övertygad om att det är så. Det är en känslomässig sjukdom som jag bär på, som jag hade då, som jag haft hela livet. Sen att det tog sig uttryck just alkohol för mig, jag lika bra kunde ha varit andra droger. Det är en sjukdom. Och framförallt så var jag jävligt sjuk i skallen när jag drack. Alltså jag gjorde jävligt sjuka grejer. Jag är nog inte helt frisk idag heller, och det blir jag nog aldrig, men jag kan åtminstone göra någonting åt det utan sprit i kroppen. Och vad skulle du vilja att människor i din omgivning gör om du börjar dricka igen? Ja, direkt. Det första de skulle göra, det är nog alltså, alarmet skulle gå, tror jag, omedelbart. Alltså, jag skulle bli ställd mot väggen. Kontakt skulle nog upprättas med min sambo och min dotter och arbetsgivare, och jag skulle nog sättas i en minibuss iväg till något behandlingshem innan jag nyktrade till. Jag är övertygad om det. Det skulle gå som pang, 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 ska man säga. Så skulle jag. Och det är lite grann det jag har byggt upp faktiskt. Det är väl en slags trygghetsnät att falla i, och om jag skulle mot min egen önskan faktiskt hamna där igen, så tror jag nog att ingen skulle låta det här passera revy. Alltså jag skulle kunna komma till jobbet och lukta alkohol 12 år i rad utan att, nej, då skulle larmklockan ha gått direkt. Det tror jag. Idag om jag går i en grupp som heter Anonyma Alkoholister, så måste jag säga att jag är någon ganska offentlig alkoholist privat faktiskt, både på jobbet och överallt annars. Att jag skulle inte komma i land många timmar med omkring och ha alkohol i kroppen utan att någon skulle sätta åt mig rätt hårt. Tycker du att alkohol borde förbjudas? Nej, det tycker jag inte. Det där är en rolig fråga, va? För att låt oss säga att alkohol skulle uppfinnas idag, så skulle det nog faktiskt av Socialstyrelsen förbjudas imorgon. Därom är jag helt övertygad om. För att det förstör så otroligt många människors liv. Och det kostar så jävla mycket i produktion och ekonomi för samhället. Så att, och det är en otroligt stor folksjukdom i det här landet. Jag tror att om vi är 10-15% som missbrukar alkohol eller inte kan hantera våra liv, så är det 50% som säkert drabbas av oss i form av närstående arbetskamrater. Så att det är för jävligt för samhället att det finns alkohol. Så därför tror jag att det skulle förbjudas om det uppfanns idag. Men i övrigt så har jag inget problem med alkohol, och jag tycker att de som kan hantera det ska fortsätta med det. Jag har inget problem att sätta mig kring middagar eller gå på fester eller servera sig alkohol. Däremot tycker jag är jobbigt, det är när jag ser människor som mår som jag mådde. När jag ser hos andra att de dricker som jag drack, då blir det jobbigt. Kapitulationen. Hur och när visste du att du var en alkoholist? Alltså, när jag skilde mig där då 2003 och fick en egen lägenhet och kunde göra det här själv som jag hade sett fram emot, att jag kunde få gå hem och dricka det jag hade i proviant i form av alkohol. Visst fan visste jag att jag var farligt ute då. Alltså, och visst visste jag att det var onaturligt att svepa alkohol på perronger eller på toaletter på jobbet. Och jag var inte dum. Alltså, bara för att jag var tilltufsad av alkoholgiftet så förstod jag att jag med största sannolikhet verkligen var alkoholist. Men jag var alldeles för kär i den där livbojen faktiskt, som jag låg och höll i på Östersjöns hav där. Men jag förstod inte att det var den som faktiskt drog ner mig mot avgrunden. Men när den faktiskt gjorde det så hamnade jag på botten av havet. Och därifrån så fanns det faktiskt bara ett sätt att ta sig vidare på. Det var att kapitulera och ge upp. Och det gjorde jag. Det gjorde jag den här måndagen den 27 mars 2006. Jag orkade helt enkelt inte längre. Alltså, men för att kunna simma upp till ytan igen så var jag tvungen att göra mig av med den här barlasten då, som känslomässigt plågade mig någonting fruktansvärt. Och där alkohol var en del av problemet. Men också att jag började prata med människor.
och försökte förändra mig själv. Det var jag tvungen att göra för att komma upp till ytan igen. Och jag är glad för att jag lyckades. Det är inte många som gör det. Jag har haft tur. Hur känner man igen man är nära botten? Alltså nära botten är det många som är. Och det kan vara så att en del människor aldrig når den här botten. Och det är dem det går riktigt dåligt för. De dör ju faktiskt. Men att komma närmare botten, det är att om du har en bildlig ryggsäck på dig så fylls den på med konsekvenser hela tiden. Alltså det läggs i stenar i den här ryggsäcken som till slut gör den för tung att bära. Alltså, och då åker du på arslet. Alltså. Ryggsäcken blir så tung så du slår i backen. Och för att komma upp därifrån så är du tvungen att ta av den här ryggsäcken och faktiskt börja dela med stenarna och skammen som ligger där i. Och jag orkar helt enkelt inte bära den här ryggsäcken längre. Jag orkade inte vara mig själv. Jag orkade inte leva det liv jag levde. Och jag förstår att det måste finnas någonting annat, någon värdigare än det här. Och jag bröt ihop fullständigt den här måndag morgonen på jobbet, på mitt arbetsrum. Och jag gjorde väldigt många rätt den här dagen. Jag gick och pratade med en arbetskamrat, tog med honom till chefen. Jag gick in till chefen, bad om hjälp. Han fixade hjälp. Jag ringde min dotter, jag ringde min brorsa. Jag gick på ett A-möte den där kvällen. Och jag hade druckit sedan dess. Alltså, kallar att det var en högre makt som kom in och styrde mina steg rätt. Ja, det kanske det var. Alltså, jag tror inte på Gud eller något sådär. Eller jag hoppas att han finns. Och sådär. Jag har ingen kontakt med honom. Men jag tror på en högre kraft i alla fall som hjälpte mig den dagen. Och som fortfarande håller ett bakande öga över att jag inte kliver dit igen. Och om du skulle möta en annan person som dricker beroende av alkohol. Och personen frågar, hur vet jag om jag är redo att sluta dricka? Vad svarar du då? Det där är ganska svårt, det är ganska individuellt. Men det den personen skulle veta och samtidigt jag vet då, det är att han och jag, eller hon och jag, kan ju inte ljuga för varandra för att vi ser precis rakt igenom varandra. Den personen som jag skulle då möta då vet ju att jag är nykter också. Och jag skulle nog vara ett ganska stort hot i det. Att samtidigt skulle den personen säkert vilja ha det jag har, vilket då är spritfriheten. Alltså att det kommer bort för det där. Så att det skulle bli ett jobbigt möte, men också ett möte som skulle innebära en möjlighet faktiskt. Att den andra personen kanske skulle kunna få se en väg som jag har gått som faktiskt hjälpte mig. Men som svar på din fråga så skulle jag fråga, skulle du vilja ta chansen att börja må bättre? I sådana fall är insatsen inte så hög, utan det finns människor som kan hjälpa dig. Är dina konsekvenser så pass stora att du tycker att du inte kan hantera ditt liv? Ja, då är du väldigt nära botten. Du kanske inte är där än, men här får du en sten av mig. Ring mig när din ryggsäck är för tung så ska jag hjälpa dig. Det finns väldigt många som inte är färdiga än. Alltså, som har berättat för mig att tyvärr Peter, jag kan inte sluta just nu. Jag måste köra det här ett tag till. Det kan jag ha någon slags respekt för att det går nämligen inte att vända förrän man har nått botten. Det går inte att få ett bättre liv förrän man får istället kapitulerat inför det pissliv man faktiskt befinner sig i. Man måste vilja själv. Och vill man inte det så kommer det aldrig att gå. Alltså, jag vet ju att jag till en del kapitulerade den där dagen. Jag kapitulerade ganska mycket faktiskt. Men också så gjorde det här en hel del för min brorsa och min dotter. Och så var det nog ett litet tag när jag gick på. Till slut förstod jag att fan, det är för mig själv jag måste göra det här. Annars kommer det aldrig funka. Och när jag förstod det, då var det gärna mycket enklare faktiskt. Och så har det varit sedan dess. Men man måste vilja det här innerst inne själv. Man kan inte göra det. Det är inga halvmesyrer, funkar inte. Utan det går in med det här med full kraft. Alltså och en total förändring faktiskt. Det är som att födas på nytt. Det är lite grann så var det. Bli barn igen och göra sina tafatta, stapplande. Försöka att liksom hitta sin plats i livet igen. Och jag försöker fortfarande. Jag har inte riktigt benat ut det. Hur man gör ännu faktiskt. Men jag har chansen. Jag kliver upp ur sängen och kliver ut i det här livet varje dag. Och jag gör det utan alkohol. Och det är bra mycket enklare kan jag säga. Och du har varit inne lite på vilken hjälp du sökte. När du kom till insikt att du behöver hjälp. Varför valde du just de här hjälp som fanns? Jag visste inte riktigt hur man skulle göra. Det fanns ingen färdigserverad paketlösning för mig hur jag skulle gå tillväga. Alltså för att jag visste inte att det var A man skulle gå till. Att det bara blev så. Det
det är jävligt skumt egentligen. För det var ju min brorsa som ringde mig och sa att Peter, det här går inte längre. Alltså, du måste göra någonting. Och jag satt bredvid datorn och så tänkte jag väl bara, det gick från ord till handling och en knapptryckning att jag googlade fram AA. Och just den kvällen var det ett öppet möte i Jakobsberg där jag födde uppvuxen och man fick ta med sig någon. Och det blev bara det jag skulle göra. Liksom. Och sen, det var första steget på en resa som jag fortfarande är på. Och jag är glad att jag tog den vägen, för uppenbarligen har det funkat för mig. Hur känns det för dig att ha identiteten som alkoholist? Är det någonting du skäms för, får styrka utav, eller hur ser det ut för dig? Jag skäms inte för ett ögonblick. Idag kan jag se det som en styrka och det hjälper mig otroligt mycket i båda mina arbeten. Jag möter människor som står i olika livssituationer och jag är jävligt bra på att hjälpa och stötta sådana människor som kanske inte är som alla andra. För jag är inte heller som alla andra. Jag är lite knepig och just de människorna funkar rätt bra ihop med. Alltså, så att det har alltid varit en styrka och hjälp för mig att ha med mig den erfarenhet som jag har. Från att gå lite vid sidan av vägen faktiskt. Jag känner de människor som går på sidan av vägen. Till och med de som befinner sig i diket. Alltså, det är mitt folk lite grann. Dessutom så är jag lite kaxig. Jag vet ju det. Jag har någon slags bekräftelsebehov. Och det är också något jag jobbar med. Men jag tycker det är lite kaxigt att säga att jag är nykter alkoholist. Det är alltid upprörde någon. Vilka är de stora förändringarna i ditt liv eller din attityd till livet sedan du blev nykter? Att jag är nyfiken. Från att ha varit fullkomligt likgiltig vad som hände med mig själv, mitt eget liv eller vad som skedde där utanför. Det skrämde mig. Alltså jag var ju livrädd. Jag ville inte ta del i det där. Så jag är idag väldigt, väldigt nyfiken på livet. Jag älskar livet verkligen och vad det kan erbjuda. Sen att den spritfria tiden går så oerhört mycket snabbare än det gjorde när man drack. Det är skrämmande i sig. Men samtidigt är alternativet allt för tråkigt. Det är att man inte skulle vara här alls. Nu är jag ju 50 här och på väg mot mitt 51 år. Men jag är oerhört mycket barn fortfarande i vad jag gör. Och jag vill resa, se saker, växa andligt. Samtidigt är jag väldigt mycket den här lilla killen som är lite skraj för livet fortfarande. Men jag kan hantera honom. Jag tror att jag har något så bra liv som jag faktiskt kan ha det. Alltså, jag tycker i alla fall att jag knyter an till människor genom att prata om mig själv på ett sätt som inte... Där jag blottar mig själv. Jag tycker att vi pratar om sånt här alldeles för lite. Och jag har inget emot att blotta mig själv. För jag tror att det är så man växer sig starkare. Och du har berättat att du har varit flera år på AA-möten och det har hjälpt dig. Bra grund att stå på. Hur kommer det sig att andra alkoholister kunde hjälpa dig på ett sätt som kanske familj och vänner inte kunde? Det var som jag var lite inne på där, att när jag kom till Jakobsberg och Maria kyrka den där kvällen. Det stod en kille, och, jag vet inte om man stod utanför och rökte eller om man bara stod och höll upp dörren. Och det var en bjässe till människa, alltså jättestor. Han hette Peter också för övrigt. Det var en stor björn som bara liksom bevade in mig i sin famn och liksom tog mig runt axeln och förde med mig till det här bordet som vi satt runt där. Och han fick mig att känna mig bland likar direkt. Alltså. Och välkomnade mig på så otroligt starkt sätt och visade på och började prata om att de varit nyktra i 10-15 år. Jag trodde de skojade först. Det är för fan inte möjligt. Jag klarar inte av ens ett par dagar liksom här. Och så sitter de och att de var nyktra och mådde bra. Så jag ville ju ha det de hade. Och där fick jag ju tillbaka. Och det var ju precis som de sa. Peter, kom tillbaka. Det enda du riskerar det är att bli nykter. Och så var det ju. Alltså det var inte så stor insats jag behövde göra. Och som sagt, jag ville ju ha det de hade. Ett bra liv. De såg dessutom ut att må bra. Liksom. Så att jag gick ju tillbaka. Och de pratade med mig och de förstod mig och jag förstod dem. Och det kom andra efter mig som förstod mig och jag förstod dem. Och det är så AA fungerar att vi berättar vår historia och den är inte så jäkla rolig. Liksom. Men den hjälper andra och andras historia hjälper mig för att inte hamna där jag var en gång. Det avskräcker mig. Och innan när du drack så alkoholen kanske hjälpte dig att dämpa vissa känslor. Hur är det nu när alkoholen är borta? Hur hanterar du dessa känslor? Ja, de kommer ju där ibland faktiskt. Jag kan ju faktiskt trilla dit i mig själv fortfarande. Jag bär ju på den här sjukdomen som heter beroendesjukdomen.
som jag också hade lite svårt att acceptera i början. Men idag vet jag mycket bättre att jag har den. Och den tar sig lite olika uttryck idag. Jag åker inte vilse med alkoholen längre, men jag åker vilse med andra saker. Och då åker jag bara liksom. Och det är jobbigt när jag bara åker på det där skeppet. För det är ingen ordning då riktigt. Alltså, jag ser bara liksom där jag står och vart jag är på väg och vilken är jag ska till och allt annat. Andra, de hamnar i skymundan liksom. Så att, men samtidigt så blir jag väldigt medveten efter ett tag att shit, nu har jag åkt iväg på det här skeppet. Nu gäller det att hoppa av så fort jag kan. Alltså, jag hoppar i här i plurret här för där kommer någon från A och säkert hjälp. Så då går jag på ett möte. Då går jag på ett möte den här kvällen och berättar om vad jag håller på med. Och då säger de, Peter, fan, du måste ju sluta med det. Och då gör jag oftast det. Tidigare på den här intervjun så har jag frågat vad var meningen med livet när du var alkoholist. Och vad är meningen med livet nu när du inte dricker? Meningen med livet är relationer. Meningen med livet för mig är att vara i relation med andra. Men framförallt kanske då, det låter egoistiskt, måste jag ha en relation med mig själv. Men det är verkligen så att jag måste ha den här relationen och bygga den till mig själv för att kunna ha en relation med andra. Och jag jobbar med alla de här relationerna idag. Men jag jobbar också med färre relationer idag än jag gjorde förr i tiden. För mig var det viktigt för 15-20 år sedan att ha en mängd relationer till många olika människor. Idag har jag en mycket mindre cirkel med relationer som jag vårdar bättre. Jag kan ge mer kraft till dem då. Och jag är rätt tuff där och jag säger nej till mycket. Är det den stora skillnaden mellan Peter idag och Peter för 12 år sedan? Ja. Att han har lärt sig de där tre bokstäverna. N-E-J. Det är svårt. Det är ett svårt ord. Vem vill du vara om 10 år? Jag skulle väl... Idag är jag nog ganska, nöjd med... Alltså där jag står idag faktiskt. Jag har inte så mycket mer drömmar och förhoppningar med det här livet än att jag ska vara en människa som mår i grunden ganska bra och får andra människor att må ganska bra. Och kan jag dessutom må lite bättre alltså på sikt och växa som människa så får det gärna hända. Men idag är jag ganska glad att jag lever faktiskt och får gå omkring här på jorden och träffa alla underbara människor som finns. Om man bara låter sig träffas av dem. Dessutom så har jag ju fått någonting i blodet som heter Spanien. Och framförallt en plats där en stig som heter Caminon som leder till en stad i Spanien som heter Santiago. Och det är en stark drivkraft i mitt liv och den kommer jag vandra på varje år så länge jag kan faktiskt. Och det är någonting jag kan lova och stå för. Och det är också en sån här sak idag att jag kan lova saker och stå för saker och folk vet att det kan de lita på. Förut var jag fullständigt opolitlig. Jag lovade men höll verkligen tunt. Lovade runt och höll tunt. Jag har läst på lite om AA och jag har även varit med på ett AA-möte tillsammans med dig. De har 12 steg och de är olika de här stegen. Det som intresserar mig är vilken av de här stegen kände du hade störst påverkan på dig? Det första. Vilket är det? Jag erkänner för mig själv och andra att jag inte kunde hantera mitt liv. Ungefär så lyder det. Och jag är inte så bra på de här stegen om jag ska vara ärlig. Jag hoppar nog runt i de där lite grann... Utan att jag vet om det. Alltså. Jag hoppar lite hit och dit i de där. Jag är nog ingen riktig A-människa om jag ska vara riktigt ärlig. Och de här 12 stegen har jag hört hur många gånger som helst. Men jag kan nog inte ens rabblas hälften av dem. Jag är inte ens säker på att jag fick till det här första nu korrekt. Men det, åtminstone så vet jag att det står någonting om där. Att jag inte kunde hantera mitt liv. Och det visste jag att jag inte kunde. Så det första steget det tog jag direkt när jag klev in på A. Och det steget är det viktigaste för mig. Att jag vet att jag har tagit. Där finns det 11 till då. Och jag tror att jag har hoppat runt i de där stegen och sådär hit och dit. Men jag följer dem inte. Utan AA för mig är... Det är de jag har att tacka för att jag lever idag. Därom är jag helt övertygad. Det är också navet i mitt liv. Men de är inte mitt liv. De är till för mig att kunna leva livet där utanför. Jag är ingen särskilt bra AA-människa. Det tror jag de kan skriva under på också. Jag passar nog inte riktigt in där heller. Alltså, de har räddat mig, men jag går ju inte dit så ofta längre. Jag har mina A-möten på andra sätt, brukar jag säga. Jag har dem på jobbet. Jag har dem på tunnelbanan. Jag har dem när jag är ute och går. Alltså, när jag går omkring här i Stockholm.
se människor som mår som jag mådde. Det är ett slags avmöte för mig. Alltså, när jag åker till Spanien och vandrar och går där med min stav och känner saker. Det är också ett slags avmöte. Men visst, jag borde nog gå på fler möten. Alltså, för de där mötena med AA hjälper med andra saker. Jag kan ju gå och irritera mig på saker här hemma. Alltså att rulltrapporna inte funkar eller folk är så jävla stressiga och slår till med ryggsäckar på tunnelbanan. Sånt skulle de säkert kunna hjälpa mig med. Men jag får inte riktigt till stegen dit. Du har ju sagt att du skulle inte varit här idag utan AA. Och det är väldigt många som inte ens vet vad det är. Jag visste inte heller förrän jag träffade dig. Kan du bara förklara lite kort, hur går ett AA-möte till? Det går inte till som man tror det kan göra om man ser amerikansk tv. Det är inte alls riktigt så. Utan det är egentligen det är en grupp av människor där det inte finns någon ledare. Det är någon som ser till att koka kaffe varje vecka vid samma klockslag på samma plats. Det är allt vad som behövs för att ha ett möte. Sen kan det faktiskt räcka med att det kommer två personer så är det ett AA-möte. Och det är människor som samlas kring en central defekt i deras liv som var alkohol. Och vad det förstörde. Och det är det vi pratar om. Och vi hjälper varandra att förstå vad vi gjorde. Och vi hjälper varandra för att förstå hur vi inte ska hamna där igen. Och vi delar med oss och vi tar hand om varandra. Och vi tar framförallt hand om nya. Och vi vet hur vi ska ta hand om oss själva när vi går därifrån tills vi ses igen. Ungefär så går det till. Samtidigt finns det en del stöd vi använder oss av. Och det är de här 12 stegen då som självhjälpsprogrammet faktiskt innebär. Och det finns böcker och det finns traditioner. Och det finns mycket historia i de där väggarna och det finns mycket högre kraft där. Alltså, för mig är den högre kraften människorna som sitter kring det här bordet. Men jag ser lite grann på som ett smörgåsbord. Jag tar det jag vill ha. Jag tar det jag tycker hjälper mig. Men så kan jag lämna en del annat som jag kanske kan ta senare eller strunta i helt. Men jag är alltid välkommen tillbaka. Jag tyckte det var väldigt, väldigt häftigt att uppleva det, och det här brödraskapet. Mm. Alla kände igen den situationen du har varit i. Mm. Och det skapar en väldigt stark gemenskap. Och det var häftigt att varenda person, även jag, fick möjlighet att prata. Mm. Och så gick det runt. Så får man säga det man känner att man vill säga. Mm. Utan att bli avbruten. Och du pratade om behandlingshem tidigare. Ja. Vad tycker du om dem? Jag kan ju känna lite avund faktiskt på dem som har varit på behandlingshem. För jag har aldrig varit det. Jag hade då mått väldigt bra av att få åka på ett sånt faktiskt. Men det är lite latcher där, för att de som var på mina A-möten där i början, de kallade mig Peter från gatan. Och det ska man veta, det är något positivt. För att jag kom in direkt från liksom, gatan in på ett A-möte. Jag kom inte direkt från ett behandlingshem till A, vilket är den vanliga vägen. Det är många som tar den vägen. Att man har fått hjälp då av kanske kommunen eller sin arbetsgivare att komma på behandling. Och sen börja gå på A. Det är så de flesta väg till nykterhet ser ut. Jag hade inte den chansen riktigt. För att man får säga att det kanske på ett sätt är positivt. För att jag förlorade aldrig jobbet. Eller var aldrig i närheten att förlora jobbet. Jag hade säkert gjort det. Men vid det här stadiet när jag kapitulerade så var nog inte riktigt det. Jag var nog inte riktigt så nära faktiskt. Så att jag blev aldrig vägskickad på ett behandlingshem. Jag tog hand om mig själv. Jag rädd lite grann faktiskt. Så jag behövde inte det. Idag kan jag ju tycka då att det hade hjälpt mer i början av min vandring där utan alkohol. Om jag hade fått en del saker med mig från ett behandlingshem som jag kanske hade haft nytta av. Så jag kan känna lite avund på dem som har varit på behandlingshem faktiskt. Hur konstigt det än kan låta. För det är nog jävligt tufft. Jävligt tufft. Och det här alkoholen blir ju ett missbruk. Du har tidigare i samtal sagt att det tar kontroll över dig. Ja, det är som att det är inte jag som dricker flaskan. Det är flaskan som till slut äger mig. Vad har du hittat i ditt liv nu som byter ut det missbruket? Ja, det är som jag tidigare nämnt lite grann. Det är att man får en önskan att leva faktiskt. Att undersöka vad som ryms i livet. Jag är ju väldigt nyfiken och jag har alltid haft intressen, historiska intressen. Jag har haft intressen för att möta andra människor, kulturer, språk. Resa gjorde jag inte alls på den tiden jag drack. För det var bara stressigt och det var svårt att komma över alkohol när jag behövde det och sådär. Framförallt om jag reste med någon annan. Men idag är jag ju, alltså jag reser mycket, jag läser mycket. Jag hänger med i debatten, jag försöker liksom utvecklas som människa. Jag tycker det är intressant att möta människor som ger mig någonting. Tyvärr måste jag också erkänna att jag tycker att det är ganska intressant att möta människor som inte ger mig någonting. Och då är vi tillbaka till det här nejet igen.
Men det gäller att fylla livet med någonting helt annat än alkohol. Och det, jag försöker kasta in så mycket jag kan. Alltså, märker jag att jag mår bra av saker, då fyller jag på med det. Men jag är också helt stenhård om jag märker att det är någonting jag stöter på som jag mår dåligt av. Då backar jag bort därifrån och tar en helt annan väg. Jag går inte längre ner i det där samma jävla hål som jag gick in i, ner i med öppna ögon förut. Jag går omvägar runt det, eller vänder helt om. Ja du Peter, vi börjar komma till slutet av den här podden. Hur tycker du att vi ska avsluta den här podden? Ja, vi kan väl avsluta den med att det finns ju någonting som är väldigt förknippat med avmöten, framförallt för oss som går där. Och det är ju någonting som heter sinnesrobönen. Och den avslutar varje avmöte med att vi ställer oss upp och tar varandra i en ring, står och tar varandra i hand och läser den här högt gemensamt. Så jag kan väl läsa den, för jag tror inte att du kan, så jag får läsa den själv. Och den lyder så här, alltså den är inte så gammal som man kan tro. Jag tror att den är tillkom någon gång på slutet av 1800-talet av någon tysk munk som skrev den. Men den lyder i alla fall så här: Gud, ge mig sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra, mod att förändra det jag kan och förstånd att inse skillnaden. Och den här har jag den här skriven i plånboken som en text. Jag har den i ett armband runt höger handled. Och jag rabblar den flera gånger varje dag för att den hjälper mig att förstå att de här situationer jag hamnar i, där borde jag göra si eller så, alltså, och inte ta mig själv på för stort allvar. Utan jag är en del i någonting som är mycket större än mig själv. Och ja, den håller mig på banan helt enkelt. Och den är väldigt central för mig, den här sinnesrobönen. Jätteviktig. Och jag tror att alla har någonting att lära av den. Samtidigt så kan vi som avslutning säga att jag gör det här mycket tack vare dig som faktiskt sitter här och intervjuar mig. Men också, du har inte varit ensam i din iver att få mig att sitta här och prata om det här. Dels så gör jag det faktiskt, jag åker runt och pratar om det här i föredrag. Men den här nya tekniken som du erbjuder, den är ju ny för mig. Och jag tycker att det här känns spännande. Samtidigt är det lite otäckt, för det är lite grann som att hoppa ut av fallskärm, eftersom jag inte är så där. Har du om att vara väldigt tekniskt bevandrad sådär, så är det lite scary vart det här tar vägen. Men jag gör det här framförallt för att andra kanske ska kunna få upp ögonen för att det finns ett mer värdigt liv än det jag hade. Och de som känner sig igen sig i den situation jag kanske har beskrivit här nu under, jag vet inte hur långt vi har hållit på, för jag pratar hela tiden. Men att de känner igen en gnutta av det mörker som jag pratade om, som jag befann mig i för 12 år sedan. Då vet de lika klart som jag att de lever ett missbruk. Men kanske att de är, om de har lyssnat på det här, att de förstår att det finns något annat. Och i framtiden skulle jag vilja prata om just det, att det finns något annat. Dessutom så skulle jag vilja prata om de människor som har levt kring sådana människor som jag. För de som alltså inte dricker själva utan lever sitt liv med en som dricker. Deras liv är också ett fullständigt förjävligt liv. De lever ett liv i där de själva förnekar sig i sitt eget liv. Och de borde verkligen lämna. Men de pratar vi aldrig om. Och de vill jag prata om. Och jag vet en hel del människor jag skulle vilja träffa framöver. Och prata om sådana här saker. Det är sådana som precis som jag har blivit nyktra och lämnat det här livet bakom sig. Men det finns också många människor som kan berätta om hur det är att stå bredvid den som faktiskt dricker. Det kanske till och med kan vara så att vi ska kunna prata med någon som faktiskt är kvar i det där. Men önskar sig därifrån. Vi får se, men det här är en ny möjlighet. Jag har tömt ut min blogg så att den är inte formellt nedlagd, men den lever verkligen på sparlåga. Men jag ska ge det här en chans. Jag tycker det är ett spännande medium. Ja, tack Närman för att du har lockat mig hit. Tack själv.